ska vi se här. Vi har Trump, vi har Brexit, IS, vi har terrordåd, Nordkorea. Vilket år? Naturkatastrofer. Och med 6 dagar kvar av 2017 har det blivit dags att summera utrikesåret. Och därför har vi med oss Elisabeth Frerå nu. God morgon. God morgon. Det är en ganska stor uppgift. Ja, jag hade ju lite problem där. Jag tänkte, det går inte att rabbla allt som har hänt här året. Det är för mycket. Men däremot så har det varit ett år där liksom väldigt mycket, själva grunden för vår tillvaro har skiftat, maktförhållandena i världen. Så jag tänkte faktiskt att vi skulle fokusera på några nyckelspelare som verkligen då har ändrat den värld som vi är vana vid att känna. Naturligtvis, vilket är störst. Ja, det var störst. Donald Trump. Det här har ju varit Donald Trumps år naturligtvis. Det har ju påverkat allt. Jag vet inte om ni kommer ihåg vad han sa i sitt installationstal. America first. Snart ett år sedan. Ja, vi kanske till och med kan titta på det för att komma ihåg. Det gör vi. From this day forward, it's going to be only America first. America first. Och det har han varit väldigt tydlig med att det är precis vad han vill. Ja, och han har ju levererat på det här. Han vill göra America great again. Vissa menar att han gör Amerika ensamt igen. Och att han har abdikerat från rollen som USA som världspolisförsvararen av den fria världen. Han vill ju inte betala för att hjälpa andra länder att upprätthålla fred och ordning. Han är inte ens tydlig med att han vill försvara andra NATO-länder och har krävt att NATO-länderna ska rusta upp. Han håller sina vallöften kan man säga. Han håller sina vallöften. Och trots alla de stormar och oväder vi har sett i USA, ni kommer ihåg i Karibien de fruktansvärda stormarna i somras, så håller han ju fast vid att klimathotet är ett kinesiskt påfund och har ju som enda land i världen faktiskt hoppat av klimatavtalet. Och det går inte särskilt bra för klimatet. Det verkar ju inte som att vi kommer att uppfylla målet på 1,5 grader max. Men vissa delstater går ändå emot presidenten och säger att de kommer hålla sig vid avtalet. Så är det. Men han nedrustar ju Obamas klimatpolitik. Och sen har han ju också ställt till... Kan jag få hålla i Trump? Sen har han ju också retat upp hela den muslimska världen. Genom sitt inreseförbud för människor från muslimska världen. Och inte minst att han har erkänt Jerusalem som Israels huvudstad. Och det här är ju något oerhört känsligt. Här ser vi Trump när han besöker klagomålen som första amerikanska presidenten. Om du hade träffat honom, om han hade stått här framför dig, vad hade du ställt för fråga till honom då när det gäller just flytten till Jerusalem? Ja, hur ska vi nu få fred i Mellanöstern, tänker jag. USA har ju abdikerat från sin roll som medlare och den här lösningen, tvåstatslösningen som man har pratat om i 20 år, nämligen att både israeler och palestinier ska ha rätt till Jerusalem som huvudstad, den är ju död nu. USA är ju inte en medlare längre, där har han tagit ställning. Och han har ju tagit ställning på många sätt i många stora konflikter. Till exempel så var han ju i Saudiarabien. Jag vet inte om ni kommer ihåg när han stod och dansade svärddansen där i Saudiarabien. Just det, det var lite kontroversiellt va? Ja, det är ju kontroversiellt naturligtvis. Saudiarabien är ju inte en demokrati. Men Trump var där och signerade handelskontrakt och annat. Medan han då samtidigt säger upp överenskommelsen som skulle få Iran att stoppa sitt kärnvapenprogram. Det menar ju Trump är en dålig deal och har hoppat av det här, vilket många tycker är väldigt allvarligt eftersom det såg som Obamas stora framgång att man då äntligen satte stopp för Irans utveckling av kärnvapen. Och här tar ju Trump ställning igen i den här infekterade konflikten mellan sunni och shia. Så att det är väldigt... Och han hoppar av handelsavtal över hela världen. Ja. USAs president ses ju ofta som världens ledare, men du börjar se en ny ledare komma fram. För att när Trump kliver av, till exempel frihandel runt om i världen, då kommer ju den här mannen fram, Xi Jinping, Kinas president. Han kom till Davos, här ser vi honom, som första kinesiska ledare att komma till det här världsekonomiska forumet. Och där framträdde ju Xi Jinping som
försvararen av den världsordning vi känner med miljö och handel, så frihandel och så vidare. Kina har ju alltid varit den stora miljöboven, ja, när det gäller klimatet. Men nu är det inte riktigt så längre, utan Xi Jinping kliver fram. Det brukar vara lite omsättning på de här ledarna. Mm. I och för sig sitter de rätt många år, men sen brukar det vara omsättning. Mm. Hur tror du att det blir i det här fallet? Ja, Xi Jinping har ju precis blivit omvald för 5 år till. Och han har ju stärkt greppet om Kina rejält. Många tror ju att han kommer sitta lika länge som Mao Zedong gjorde. Så att den här mannen ska vi hålla koll på. Ja. Mm. Och då får vi hålla kvar. Ja. Vad har vi fler för huvuden? Här har vi Macron. Frans. För i Europa så är det ju Emmanuel Macron som vill ta på sig ledartröjan. Inte ens 40 år gammal när han valdes till president lyckades stoppa den här högerpopulistiska vågen som vi hade sett länge. Och kom egentligen från ingenstans. Ett år innan fanns väl inte ens partiet? Nej, och han lyckades ju med det miraklet att ge den politiska mitten en renässans, vilket i sig är anmärkningsvärt. Och han, när han tågade in på Louvren där efter valet och trädde fram som Frankrikes nya president, så gjorde han det till Europahymnen. För att Macron har ju klara ambitioner att stärka Europa igen, att göra Europa till en ledande spelare i världen. Tror du att Theresa May i London är lite avundsjuk? Det är hon säkert. Sitter efter Brexit i knät. Jag gjorde Theresa väldigt liten. En anledning till att Macron går fram med sina stora Europa-ambitioner är ju att man inte längre behöver bry sig om Storbritannien, som ju alltid varit bromsklossen i EU-samarbetet. Mm. Och Theresa May hade ju tänkt sig att Storbritannien nu ska segla ut på världshaven i brittisk imperiestil på egen hand. Går inte så bra. Hon utlyste nyval, det gick dåligt och nu kämpar hon med Brexit-förhandlingarna utan att ha ett riktigt stöd på hemmaplan, och det drar ut på tiden och Brexit kommer nog... Och ministrarna avgår på löpande band, ja, känns det som också. Väldigt knöligt. Hur stressad tror jag att Theresa May är just nu? Hon är nog väldigt stressad, väldigt pressad. Men det finns inget riktigt alternativ just nu, så att hon kommer kanske att sitta kvar ett tag. Sen kan vi ju säga att Macron har ju blivit Stefan Löfvens nya kompis i EU när Theresa May är ute ur leken. Och när det gäller klimat och annat så är det jättebra. De tycker precis likadant. Lite knepigt kan det bli kanske, det vet väl du, för Löfven, eftersom Macron har tydliga överstatliga ambitioner. Mm. Men hans planer har ju saktat in lite eftersom hans tänkta parhäst i Europa, Angela Merkel, Tysklands förbundskansler som leder det andra stora dragloket i Europa, hon har ju lite problem på hemmaplan. Mm. Det gick ju inte jättebra i valet och hon har ju klara problem med att ens bilda regering, så att hon har inte riktigt tid att föra fram Europa som världsledare just nu. Sen kan vi ju inte prata om 2017 utan att prata om Rocket Man, som Donald Trump kallar honom, Kim Jong-un. Nordkorea då, som testar nya robotar, och vi vet att de sitter på kärnvapen. Oklart hur många egentligen, om det finns några färdiga. Ja, det är oklart, men Nordkorea har ju i många, många år haft ambitionen att tillverka ett kärnvapen som kan nå det amerikanska fastlandet. Och de har ju genomfört flera provocerande kärnvapentest det här året och är väldigt nära att nå målet. Många experter menar att det är bara ett par test till så kan man nå USA med kärnvapen. Det här är ju en extremt explosiv situation. Man har ju försökt med sanktioner och sådär. Det har ju inte fungerat. Nej. Och omvärlden vet inte riktigt hur man ska hantera det. Och det här ordkriget som nu är mellan Trump och Kim Jong-un är ju väldigt oroande. Ja, men det var väldigt, tyckte jag. Alltså, det var ju en ny retorik vi såg i höstas med mellan Kim Jong-un och Trump. Mm. Och här har vi väl tre nyckelspelare när det gäller Nordkorea då? Ja, så är det ju naturligtvis. För att Kina vill ju inte att den nordkoreanska regimen faller, för att då blir det ju kaos alldeles in på Kinas gräns. Så att Kina har ju hållit tillbaka sanktioner till exempel. Men vill de att de ska ha kärnvapen? Självklart vill ingen att Nordkorea ska ha kärnvapen. Så men nu får man nog börja... Hur kommer de här överens? För Trump låter det som att de här har någonting på gång. Ja, det låter så. Vi får väl hoppas att han har rätt. Ja. Det låter så på Twitter i alla fall. Men förutom världspolitiken så har ju Europa och världen drabbats av flera terrordåd. Ja, och det fortsätter ju, kan man ju säga. Vi har ju haft Manchester, den här förfärliga attacken mot Ariana Grande-konserten med unga människor, 23 döda. Det var Westminsterbron, det var Barcelona, det var tunnelbanan i Sankt Petersburg. Så att IS fortsätter ju. Det här har ju varit
utfört av eller inspirerat av Baghdadi, som är IS mytomspunna ledare. Ingen vet om han lever eller inte. Nu ryktas ju återigen att han är död. Mm. Men IS har inte bekräftat det, och vi har hört om ryktena många gånger förut, så att det är svårt att veta. Och IS som är på väg tillbaka nu, vad betyder det att kalifatet inte längre finns kvar för utbildningsplats till exempel? Ja, men alltså en anledning till att vi ser IS slå till så mycket i andra länder är ju att de är trängda på hemmaplan. 2017 är ju året då kalifatet föll, kan man säga. Den militära kampen är över. Raqqa har intagits, deras huvudstad. Så att de har ju inte längre sin bas, sitt kalifat, där de fritt kan så att säga, hämta kraft och utbilda sina krigare. Så att på det sättet så har ju kampen mot IS gått framåt, även om de finns kvar som terrororganisation. Vilket år det var. Tack så mycket. Mm. Som du sa innan, man får inte plats med allt. Nej, det finns fler gubbar som man kunde prata om. Men du hann med väldigt, väldigt mycket ändå. Ja. Tack snälla Elisabeth för den genomgången av 2017. Mm.